alla kan göra för att bibehålla vår levande landsbygd. Och jag kan ju förbereda er på att det här programmet av någon anledning som vi här inte känner till slutar tvärt några minuter från slutet, från det att det egentligen skulle vara klart. Men åtminstone 95% är med. Det beklagar vi naturligtvis, men som sagt, vi kan inget göra åt saken. Hotats mera och upplevt flera krav på omställningar under de senaste åren än kanske någonsin tidigare. Här finns också sådana hot som en minskande befolkning och dragningen till storstäderna. Finns det något hopp för landsbygden och landsbygdsnäringarna? Hur kommer framtiden att se ut? Anna Bengelsdorf, du är informationssekreterare vid Svenska Lantbruksproducenternas centralförbund. Hur vill du att Finlands landsbygd ska se ut om några år? En levande landsbygd är ju både ekologiskt och sysselsättningsmässigt väldigt viktigt ur samhällets synpunkt. Och det som jag tycker är allra viktigast är att man ska inse att landsbygden inte betyder enbart jordbruk, utan det är fråga om allas sak, det vill säga alla som utnyttjar landsbygden, sommargästerna som åker ut till landet på sommaren och skogsägarna som äger eller bor i städerna och äger skog och alla andra som på något sätt utnyttjar sig av landsbygden. Vi har ju en infrastruktur i landet som innebär att en stor del av landsbygden är bebodd. Vi har vägar, vi har skolor, vi har hälsovårdscentraler och kommunkanslier och så vidare. Och trenden idag är ju den att inflyttningen till storstäder är väldigt stor. Det här innebär ju ett enormt stort tryck på bostadscentra, speciellt i södra Finland. Och det som vi ju borde se till att det ges ekonomiska möjligheter att fortsätta med lantbruk där sånt trend finns. För det är enormt dyrt att bygga upp infrastrukturer på sådana ställen där det inte finns så här infrastruktur från tidigare. Om man tänker till exempel på södra Finland, så har vi utanför Helsingfors finns Vanda, och hit flyttar in enorma mängder människor. Det behövs nya då vägar och bostäder, dagvård till exempel, och det är ett enormt stort problem. Det här trycket blir väldigt stort på de här bostadscentra. Jordbruk borde absolut upprätthållas, och främst alltså inför krissituationer. Det är ju någonting som vi inte alls, eller många inte alls funderar på. Det är ju en livsmedelsberedskap som man måste ha ifall det sker stora förändringar i världen. Förändringar som vi kanske inte alls kan påverka. Och det som jag tycker är väldigt viktigt är att inse att jordbruk är egentligen en sorts livsförsäkring. Precis som vilken försäkring som helst. Att talar man om till exempel brandförsäkringar, så räknar man ju inte med att huset brinner upp följande dag och att man kan kvittera ut pengar, utan det är en trygghet som man har och som man måste betala dyrt för, eller som kostar, men som man har som en trygghet att ta till när det behövs. Och i dagens värld så finns det så mycket hotbilder som vi behöver en sån här försäkring för. Vi vet inte hur till exempel naturkatastrofer kan påverka livsmedelsproduktionen i framtiden. Torka, sjukdomar, om vi tänker på galna ko-sjukan och svinpest, hur det här påverkar vår livsmedelsproduktion. Tjernobyl till exempel, nu var det alldeles nyligen i tv ett program om hur det yttre höljet på Tjernobyl håller på att spricka och hur det här kan påverka oss. Men en levande landsbygd, det är det du vill se om några definitivt. År också? Jag tycker att det här är någonting som man borde ha insett redan för länge sedan. Att lantbruk är alltså inte, eller kan inte jämföras med annan näring. Så som tidigare har tänkts, eller så som man tidigare ofta har gjort och tyckt att lantbruk är då olönsamt. Utan det måste ses som en livförsäkring. Vi måste ha en levande landsbygd för krissituationen. Vi ska höra vad Henrik Ingo säger. Du är verksamhetsledare för Österbottens svenska producentförbund. Hur ser din landsbygd ut om ett antal år? Jag hoppas att den är väldigt livskraftig.
Och där ingår då traditionellt jordbruk som en del. Jordbruk som har haft möjlighet att expandera och har en omsättning som tillför då nejden och kommunen liv och aktivitet. Men där ingår också mycket annat. Den här kommande EU-politiken som nu planeras i samband med Agenda 2000 pratar man väldigt mycket om någonting som kallas för multifunktionella lantbruk. Ja, vad innebär det? Det innebär att man har in annan verksamhet också på den här gården. Hela Agenda 2000 så går mycket fänkla ut på det att de som kan producera billigt och effektivt ska få göra det, expandera och sälja på en växande världsmarknad. Befolkningen växer hela tiden globalt sett medan åkermarken minskar, så EU ska också då ut på den här marknaden. Men det är en produktion till ett ganska lågt pris, lägre pris än idag. Då kommer vi i sådana regioner som Finland in på det, att det, då kanske inte man livnär sig helt och hållet enbart på det lantbruken. Då är det någonting annat också, annan företagsverksamhet. Så att all form av företagsamhet så ingår också i den här bilden med den här livskraftiga landsbygden. Och jag tror att om landsbygden ska överleva så måste det upplevas som en väldigt fin miljö att bo och verka i. Då kommer man också in på det med social gemenskap och sånt. Och då, det uppnår man inte om man har en strikt indelning och liksom att här är heltidsbönder och här är deltidsbönder och här är skogsägare och här är pälsfarmare och här är de som jobbar på Närke och här är de som är lärare och så där, utan man måste försöka få ihop det här samhället till enhet som är medveten om att det finns hot, men att om man samarbetar, bevakar sina intresse i samhället, så kanske man kan hålla kvar något av det här fina och kanske till och med bygga upp någonting nytt. Mm. Det här med att föra in olika typer av företagsamhet också i som en del av jordbruket. Finns det någon risk att det kommer att hota specialiseringarna och yrkeskunskapen inom ett speciellt jordbruksområde? Inte direkt, därför att jag tror att de som går den vägen, förhoppningsvis så är det många som går den vägen, att fortsättningsvis specialisera sig och expandera. Så det upprätthåller nog yrkeskunskapen och förhoppningsvis finns det strukturer, både sådana där staten deltar på något sätt och sådana som producenterna själv bygger upp via sina företag och organisationer som håller upp den här höga kunskapsnivån. Men det kommer inte att vara så, ska vi säga, lika många som idag det här. Vi kommer att ha en grupp som måste hitta någonting. Men du menar att det finns fortfarande möjlighet att leva enbart på spannmålsodling? Det är nästan tveksamt om den möjligheten ens finns idag. Det beror på lite. En medelstorlek på ett jordbruk idag i Österbotten möjliggör inte att leva på spannmål idag heller. Och det kommer inte att bli enklare framöver. Hur är det i andra delar av Finland? Nyland till exempel? I Nyland har vi precis samma situation. Där finns ju kanske flera större spannmålsgårdar. Men trenden är precis samma sak. I och med att vi gick med i EU och produktionspriserna sänktes, så täcker ju inte ens intäkterna kostnaderna. Och det, många gårdar har ju varit tvungna att börja försöka hitta nya, också av de här större gårdarna, hitta nya inkomstkällor. Mm. Och på områden som till exempel då, kring Helsingforsregionen, så rör det sig så mycket folk, så där är det kanske lättare att få andra näringar att fungera. Det här med äganderätten då, hur ser ni på det framöver? Det är en sån här väsentlig sak som ju måste tryggas. Det är grunden för en ekonomisk utveckling. Jag är också helt övertygad om att det är en grund för att vi ska kunna upprätthålla en bra miljö. Det finns de som ju hävdar motsatt, att man upprätthåller en bra miljö genom att socialisera. Men jag tror inte alls på det, utan jag tror det är precis tvärtom, att om människor äger och bor på ett ställe, så de är också intresserade av att upprätthålla den här miljön som kanske också någon annan är intresserad av och drar till sig människor till landsbygden. Mm. Håller du med Anna om det här? Definitivt.
Det gör jag. Nya människor till landsbygden, det är väl alltid välkommet, eller vad? Eller är det de som bor där och som ska vara här och de ska upprätthålla landsbygden? Det är så att vi behöver nya impulser hela tiden. En stagnation så leder alltid till att det går neråt. Nya impulser, nya människor, det är mycket välkommet. Är det, ja. Men jag tänkte säga, så som trenden är idag så vågar ju inte unga satsa på att starta. De som har föräldrar med gårdar som de då eventuellt kan ta över, de är också fundersamma och det innebär att de är tvungna att investera stora summor för att sätta igång med någon produktion eller ta över produktionen i och med att direktiven hela tiden ändras. Ena dagen får man stöd för det ena och det andra, ett halvt år senare så dras de här stöden in. Och om man ska kunna planera långsiktigt så går det inte att, det vill säga så vågar man inte göra det helt enkelt. Om man blir säkra. Ja. Hur tycker ni då att man ska få människor att flytta ut till landsbygden? No, jag tror att det är ett recept som vi då förstås måste verka på lång sikt är det här att de som redan bor på landsbygden inser att okej, det finns de här problemen, det finns de här hoten, men är så medvetna att man också inser att vi kanske kan göra någonting åt det, men att det här arbetet redan efter måste ske mer gemensamt än vad det har gjort idag. Idag så arbetar vi ganska mycket var och en på sitt håll. ÖSB har sin intressebevakning. Fiskarna har sin, pälsdjursodlarna har sin, UF-rörelsen har sin. Jag tror det här måste liksom lite mer närma sig varann, koordineras. Och som sagt att vi får den här andan av att vi ska överleva, vi ska ta vara på alla de möjligheter som kommer, vilket ju ganska bra har gjorts faktiskt. Om vi ser de där första EU-åren i svenska Österbotten så har det ju investerats mycket. Det har byggts mycket växthus i Närpes, det har byggts mycket nya grisstallar och sånt. Men vi måste också tillåta att den här företagsamheten och de här idéerna som kommer, att det ges rum att förverkligas. Ett problem till exempel då det gäller den här specialiserade animaliehållningen, djurhållningen, är det att folk på landsbygden på något sätt har fått för sig att det får inte lukta av den här från de här ladugårdarna och djurstallarna. Som, vad är det? Ska vi själva sätta upp bromsarna för vår verksamhet? Vi måste tillåta att det sker en utveckling. Det är nog i och för sig ett marginalfenomen, men jag har ibland funderat hur det är möjligt att för de här 3-4 dagarna som det är frågan om, då man kör ut den här gödseln, att det helt plötsligt har blivit ett så stort hot då, till exempel i Vasa där jag arbetar. De här 3 senaste veckorna så har luften varit direkt hälsovårdlig där på grund av allt damm. Har någon sagt att man måste sluta sanda för det inte. Hur ska man rent konkret få de här olika organisationerna då att börja samarbeta åt samma håll? Jag tror vi behöver något slag av sån här paraply eller plattform eller gemensamt, där vi också organisatoriskt bygger upp det. Men första steget är ju alltid att den här liksom mentala inställningen på att det är på det sättet. Vi måste inse att människorna i Finland, så tyngdpunkten går söderut hela tiden. Den här direkta politiska styrkan i kraft av numerär och röster och riksdagsmän och sånt, det flyttar härifrån ner. Det måste ju vara mer medvetna, mer samarbetsinriktade, mer aktiva. Och det måste ju vara på något sätt organiserade också. Mm. Du som informationssekreterare, vilka knep har du för att försöka ge en sån information att folk tycker att landsbygden ska vara attraktiv? No, för tillfället håller vi ju faktiskt på med en medlemsvärvningskampanj. Och det här är ju ett led i att försöka få människor intresserade av att hålla kvar en levande landsbygd. Och att få folk att inse vad lantbruk egentligen innebär. Och samtidigt är det här ju ett sätt att köta, en sorts medlemsvård att köta om våra egna medlemmar. Ensam har man ju ingen möjlighet att påverka i dagens läge. Ju
starkare medlemskår vi har, desto större möjligheter har vi ju. Och på det här sättet försöker vi då komma åt, det vill säga där, sprida vårt budskap bland alla som inte känner till organisationen. Och ett led i vår medlemsvärningskampanj har varit att göra ett stort nummer av den tidning som vi då ger ut en gång i veckan, Landsbygdens folk, som vi har skickat ut till alla svenska hushåll. Och där har vi då tangerat lantbrukspolitik, olika artiklar, tagit upp olika artiklar som kan vara av intresse för vanligt folk som då inte i princip har någon kontakt med lantbruk eller landsbygd. I vilken mån får man då räkna med ett antal konflikter? Du var lite inne på det här redan med doften eller lukten på vårarna. Om ni nu får en ny grupp av människor ute på landet, fritidsfolket är ju en grupp, men kanske också sådana som har andra intressen än vad bönderna har egentligen. Hur tacklar man den konflikten som ju måste uppstå? Ja, om den och sen uppstår så väldigt häftiga konflikter. Jag tror att det första som egentligen blir en upprepning av det jag sa, att vi måste få fram det här medvetandet om att om vi inte försöker arbeta i samma riktning så kommer vi inte att lyckas i den här ändå ganska på sätt och vis hårda samhället där det sker en koncentration nog och där det inte nödvändigtvis landsbygden av sig själv liksom går vinnande ut. Det där först, vi måste komma till insikt om det, att vi ska inte söka de här konflikterna utan vi ska söka de här gemensamma frågorna. Informationen, ja. Hur gör du den trovärdig? Hur talar man för böndernas sak idag när det finns en grupp människor som tycker att bönderna bara klagar, de vill bara ha mer och mer och de är aldrig nöjda? Det som ju folk inte har insett från början är ju det här med att när vi gick med i EU så sjönk ju då produktionspriserna på lantbruksprodukterna. Det vill säga tidigare fick bonden mera betalt för det han producerade. I och med att vi gick med i EU så var han tvungen att, det vill säga så sänktes priserna helt enkelt och bonden hade inte större möjligheter att påverka. Och istället skulle han då få kompensation och det kallas då stöd. Vilket ju inte är alltså någon socialhjälp utan kompensation för att han skulle få någon form av inkomst. Och, hur motverkar du den här konflikten som eventuellt uppstår och försöker få folk att inse att bönderna nog är viktiga i alla fall, att det är inte bara de där som klagar? Ja, det viktiga är att få folk att... mycket av de förutfattade meningar som finns i samhället beror ju på okunskap. Man vet inte riktigt hur lantbruket fungerar. Och det som är intressant till exempel är att för ungefär 40, eller ända till 1960-talet så betalade man ju ungefär, eller gick 30% av ens inkomst åt till livsmedel. I dagens läge är det fråga om ungefär 15-16%. Och det här har konsumenterna kanske inte någon aning om. Det vill säga bonden får betydligt mindre i sin hand. Andra samhällsgrupper får lönepåslag i procent och penny ofta. När det pratas om lantbruk pratas det om miljoner eller till och med mera. Så man får inte riktigt någon hum om de här proportionerna och missförstår det kanske då och tror att lantbrukaren sitter och rullar tummarna och kvitterar ut pengar oberoende hur den körden blir, om det blir stort överskott eller om det är ett dåligt år. Och här är ju det är väldigt viktigt att man informerar, återigen informerar och försöker få folk att förstå hur läget är. Sen har ju nog konsumenterna tagit väldigt väl emot det här med inhemska livsmedel under de senaste åren faktiskt. Kan man göra ännu mer där? Man kan upprätthålla det intresse som finns. Jag tror inte att man kan gå längre egentligen att bygga på det här med att man ännu hårdare ska hålla fast vid det inhemska men upprätthålla den nivå som är ganska hög idag. Konsumenterna väljer gärna inhemskt och klagar inte heller på priserna. Att vi har ju också från SLC så producentorganisationens sida så har vi ganska tät kontakt också med konsumentförbundet och det
det är den diskussion som förlöper ett mycket gott klimat för tillfället. Vilka är förutsättningarna för att ni ska kunna upprätthålla det här intresset? En förutsättning är förstås att man vet faktiskt varifrån produkterna kommer. Mm. Kan ni garantera att ni kan informera om det? Jag tror att det kommer att bli mer och mer viktigt att folk får veta varifrån produkterna kommer, hur de har producerats. Folk är mer och mer medvetna om kvalitet. Är villiga att satsa lite mer pengar lite, på sin lite mjölk och på sitt kilo kött. Och i och med att vi vet att vi använder betydligt mindre mängder bekämpningsmedel i Finland jämfört med resten av Europa. Vi har inte produkter som innehåller stora halter tungmetaller. Vi har ren luft, vi har relativt gles bebyggelse, så vi har stora fördelar som man inte har i Europa. Och det här tror jag är någonting vi borde satsa hårt på. Ja, rent konkreta saker som vi håller på med just i botten just för att trycka det där. Så om vi nu till exempel tar den här köttsidan, så har vi byggt upp en industri som använder ett produktmärke Atria som garanterar att det är inhemskt. Finns det produktmärke på så är det inhemskt och det är garanti på det. Vet konsumenterna om det? Jag hoppas det, jag vet inte. Nå, de har säkert forskat det också, men jag har inte siffrorna. Sen en annan sak som vi nu försöker helt aktivt ta åt oss i svenska Österbotten, en stor del av en marknad som växer, så gäller den här ekologiska produktionen. Och där det ju finns ett ganska noggrant kontrollsystem, att varje gård besöks faktiskt årligen och det görs protokoll när man går ut på åkern och testar och ser om det används gödselmedel eller sånt. Sen bygger vi upp för tillfället inom ramen för ett sån här internet- eller IT-projekt som bland annat ÖSB drar en möjlighet att köta en sån här skiftesvis bokföring som blir obligatoriskt från och med i år för alla som får miljöstödet att hålla. Men att man har den här i en sån form att nästa led, eller då spannmålsförädlaren, industrin, så har möjlighet att få liksom skifte, parti för parti, liksom ut den här sen elektroniskt så att de kan följa med hela tiden och till och med så att konsumenten ska kunna gå från nummern på mjölpaketet till det partiet och industrin kan gå tillbaka till liksom de partierna, spannmål som är där och sen ska man kunna se att där det såddes då med det utsäde och användes den konstgödseln och skördes då och torkades då. Sånt här byggs upp nu hela tiden. Informationsteknologin hjälper till. Ibland kan det också komma som tvång det här. EU förutsätter att varje djur ska vara märkt, till exempel, och en bakgrund till det. Så det är inte enbart frågan om att kontrollera stöd, utan en bakgrund är också att kunna kontrollera sjukdomsspridning. Nu hörde vi alldeles nyligen att en pott statliga pengar läggs i första hand på täckdikning framom ekoodling. Vad säger ni om det? Ja, det är frågan om specialmiljöstöd då, där det finns en prioritering mellan olika objekt och där ekoodlingen nog är med bland de prioriterade. Det finns största delen av de här möjliga objekten som man konstaterar icke-prioriterade får inga pengar. Men ekoodlingen är med bland de som är prioriterade, men den här kontrollerade täckdikningen och kalkfiltertäckdikningen som då gör att både näringsämnes- och syra utsläpp i vattendagen då minskar, så har man ansett det är viktigare i år. Håller du med? No, från ÖSB så har vi hållit fram det här med ekologiska odlingen och att det borde få mer stöd. Därför att vi ser en stor potential för oss. Vi är ganska stora än idag, störst i landet. Och i synnerhet på animalesidan så har vi en potential att ta upp till 20% av den marknaden. Det är att jämföra med att vi har ungefär 5% av totalarealen. Det som jag tänkte säga om de här stöden var att det som vi vet är att alla olika länder har väldigt olika särdrag. Och jag tycker igen att det skulle vara väldigt viktigt att få till större spelrum för det här nationella stödet. Det vill säga att man skulle kunna få en pott till landet som man själv skulle kunna sen bestämma om. Och för tillfället bestäms det från Bryssel.
Och det här gör ju att vi har stora problem nu och inte kan komma överens, för att man då på vissa håll odlar till exempel fodermajs, men på andra inte, och får stöd för det överallt. Mm. Och samtidigt, ett stort fel just nu är att man får betalt för kvantitet och inte kvalitet. Och det här gör ju att man inte mera satsar på att försöka få fram bästa kvalitet. Alltså, om man säljer en ko eller en kalv, så är det ingen skillnad hurdan den är, utan det är skillnaden för liten. Ja, skillnaden för skillnad liten, finns nog. Det kommer en sak in till i den där diskussionen, och den är om Agenda 2000 förverkligas som det är presenterat nu, och de här särlösningarna för Finland är sådana som man inom regeringen tror att de blir, så blir stödandelen av inkomsten ännu större än idag, och den här prisandelen eller markförsäljningsintäkten ännu mindre. Och det är klart i sig gör att intresse för den här produkten minskar. Men är det här nu som vi också behöver liksom ett samarbete där vi faktiskt gemensamt på något sätt det är för mycket att prata om kontrakt, men i alla fall att konsumenterna frågar efter inhemska livsmedel och vill ha det av hög kvalitet, och vi inser att så är det, och det ska vi erbjuda, men det måste också vara liksom av bästa möjliga kvalitet, och det tänker vi upprätthålla, och det arbetar vi efter. Just sån här kvalitetsstyrning och uppföljning, så det är nog någonting som kommer allt mer. Det finns projekt som rådgivningen i Österbotten drar också, till exempel inom spannmålsodlingen, som klart går ut på det här med att ha en sån här ISO-system som man försöker köra in. Hur stor del av Finlands befolkning lever på jordbruk idag, lantbruk? Det beror på om man tar direkt, eller om man tar med alla kringeffekter, handel, industri och sånt. Vi har 90 000 lägenheter som har aktiv produktion, och ungefär 130 000 personer som man kan säga vara direkt sysselsatta. Tar man sen med det här som lever på att de här 130 000 producerar mat, så då måste vi plussa på en dryga 100 000 till. Är det lagom? Borde det bli fler eller färre? Det är väl bara att konstatera att också helt oberoende av hur politiken utvecklas, så finns det ju alltid en teknologisk utveckling som gör att det går att producera mer med mindre insatser. Man blir effektivare med tiden. Så det är väl realistiskt att utgå från att det blir färre bönder som producerar samma mängd eller större mängd än tidigare. Men om vi då ska hålla landsbygden levande, så då kommer in det här med att den här zonen mellan den här gråzonen men att vara bonde och att vara någonting annat, så den växer. På det sättet kan vi förhoppningsvis höja eller bevara arbetsplatserna på landsbygden. Mm. Just, ja. Jag tänkte bara fortsätta på det här alldeles kort. Vi har ju i Finland haft betydligt flera små jordbruk, så kallade dvärgjordbruken, än i många andra länder, som ju uppstod i samband med kriget. I och med att karelarna kom och det uppstod en sån obesutten befolkning på landsbygden. Och bland annat på grund av att industrin inte kunde ta emot så mycket människor som till exempel i Sverige, där industrin kom snabbt igång på 1800-talet. Och till exempel den här emigrationen till Amerika var betydligt mindre här än i Sverige. Så vi har haft från början av århundradet, 1900-talet alltså, en massa små jordbruk, och de här är ju småningom minskar, och ändå på 1940 eller 1960-talet så kallades vi för ett agrarsamhälle. Och de här minskar ju hela tiden, men för tillfället så sägs det ju att ännu en tredjedel av jordbruken borde bort för att jordbrukarna ska klara sig lönsamt. Alltså en tredjedel här, bara här är på något olönsamma. Ett motsatsförhållande också, för att det kan ju hända att ur
lantbruksekonomins synvinkel så är det här som bland annat minister Hemila ofta pratar om, att nu ska vi snabbt få ner antalet lägenheter och det ska bli så mycket effektivare och ha större omsättning det som är kvar. Det kan vända för totalekonomin för lantbruket, så det här är bra. Men jag tror inte att det är bra för samhället, i synnerhet inte för landsbygden. Att egentligen så borde det vara de här andra än lantbrukarna, de här övriga som bor på landsbygden, borde protestera mot den här utvecklingen. För att det betyder ju att du tar bort arbetsplatser, du tar bort omsättning, du tar bort liv och aktivitet på landsbygden om det går den här utvecklingen. Jag tror att det här intresset att försöka bromsa den del av den här utvecklingen som beror på politik, så det intresset borde finnas hos andra än lantbrukare. Har ni någon kampanj på gång för att få fram det intresset? För det att ta sig uttryck? Vi kan säga att vi som intresseorganisation så har man en ständig kampanj på gång. Det är ju bara så. Jag menar, vi finns till för det. Och det finns... Jag tycker det är fantastiskt egentligen hur bra konsumenten har ställt upp på det här med inhemska livsmedel och tagit det till sig. Jag tror att det inte går att liksom pressa mer för tillfället, men jag tror...